Oppgift 5, i en geometrisk talfölj är det andra talet a sub 2. Sorry, a sub 2 är lika med 6. Och det femte talet a sub 5 är lika med 162. Okej, okay. Så har vi a sub 1 där. Så har vi a, k upphöjt till 0. Och den här betyder a, k upphöjt till 1. Och den här måste vara a, k upphöjt till 4. Okej? Okay. Mm. Men den här a, k upphöjt till 4 är lika med 162. Kan vi skriva som a, k multiplicerar med k upphöjt till 3 är lika med 162. Och a, k upphöjt till 1 är 6. Så den här är lika med 6. 6. K upphöjt till 3 är lika med 162. Så dividerar båda led med 6. Så K upphöjt till 3 är lika med 12. 20. 20. 18. 12. 12. 42. 27. Tar vi tredje rutan ur till båda. Så K är lika med 3. Sen det här är A. Sen tar vi B. Vad säger B? Beräkna summan av de 10 första talen i talföljden. Så har vi S av N är lika med K. Nej. Kära, det ska vara A först. A multiplicerar med K upphöjt till N subtraherar med 1 dividerat med K subtraherar med 1. Så S av 10 är lika med det första. Får vi ju. Vi måste läsa det första först. Okej. Okay. Har vi a, k är lika med 6. Så har vi k är 3. Så a multiplicerar med 3 är lika med 6. Då a är lika med 2. Så a är 2. Här. Så har vi 2. Multiplicerar med 3 upphöjt till 10 subtraherar med 1. Dividerar med 3 subtraherar med 1. Så har vi den här och den där blir 1. Så har vi 3 upphöjt till 10 subtraherar med 1. S av 10. Mm. Hur ska jag räkna den nu? Summan av den. Ja, det blir jobbigt kanske utan min räknare. Men det måste vara någon enklare variant. Okej, ska vi titta på två multiplicerar med k upphöjt till 4 är lika med 162. Så har vi dividerat med 2, dividerat med 2. Så har vi k upphöjt till 4 är lika med 81. Så k upphöjt till 4 är 81. Så k upphöjt till 8, alltså upphöjt till 2 där. Upphöjt till 2, så har vi 81. Så multiplicerar vi 81. Mm. Så 1, 8, 8, 1. Nej, 8. 64. 1, 16, 5, 6800, 6561. Men vi behöver också k upphöjt till 2. Vad är k upphöjt till 2? Det är 9 plus 9. Så k upphöjt till 2 är 9. Så 6000 multiplicerar med 9. Så har vi 9, 63, 54, 4, 45, 50, sen 54, 59, 59 000, 49. Så S och 10 är 59 000, 49, så 3 med 1, så har vi 59 000.
48. Det finns säkert andra sätt att ni kan göra det, till exempel. Så om ni tar, kan jag tänka, här. Jag tar en annan penna. K upphöjt till 4 är lika med 81. Det vill säga K upphöjt till 5 är 81 multiplicerat med 3. Och det är 81 multiplicerat med 3. Så får vi 3, 243. 243, jag tror det är det här enklare. Och sen K upphöjt till 10, alltså kvadrat av den och kvadrat av den. Så har vi 243 upphöjt till 2, så har vi 243 multiplicerat med 243. Det kanske inte är så enkelt som jag tror. 9, sen 12, 7 och sen 12, 17, 9 och sen 6, 8, 4. Där har vi 9, 4, 14, 20 och sen 19, 59, 49. Exakt samma. Ja, kanske det är enklare. Jag vet inte.